Hej, jag är Hugo Hunde och vi ska lite medeltidskläder. Och vi börjar med en kille som heter Bengt. Ja, jag är Bengt och så det här är mina medeltidskläder. Titta, min mantel, den är så cool och mitt ansikte. Wow, här har vi min medeltida lädermantel. Och min ljusbruna tröja och min ljusbruna byxor och mina snabelskor och mitt krulliga hår som passar väldigt mycket till det jag har på mig. Ja, allt för mig. Hej då. Hej, jag är Katarina och jag har en sån här medeltidig klänning och mina snygga svarta skor som jag köpte på någon konstig affär. Och sen så har jag som en liten liksom sjal, eller en lång sjal kan man säga. Så har jag mitt gula hår. Så har jag ett pannband här uppe. Ja, där ser vi. Allt för mig! Ja, hej då allihopa. Hoppas ni röstar på mig. Hej då! Hej, jag är Erika. Och jag är en rik tjej. Som ni ser. Ja, och jag har en fin klänning. En röden. Och mina svarta skor från den finaste läderbutiken. Ja, och här är mitt halsband. Det köpte jag på en silverbutik. Och här så har jag mitt bruna hår som passar väldigt mycket till den här röda klänningen. Och mina blåa fina ögon. Ja, hoppas ni röstar på mig. Hej då! Hej då! Hej, det är Hugo Humle, ja. Det är väldigt många fina kläder som är på medeltiden. Vem röstar ni på? Ni kan rösta nu. Okej, det är resultaten har kommit. Vinnaren är vår medeltidsshowen. Det är... Herregud! Herregud, det är Hugo Humle, jag vann! Ja! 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 Ägen! Titta, ni ska ha. Tack för idag, jag är så jävla glad. Tack för priset. Hej då!